eftermiddagen en januaridag för 200 år sedan föddes en liten gosse på Kynnesgården i Nykarleby. Den gamla trädgårdsmästaren försökte spå från stjärnorna hur den liv den lilla pojken skulle få. Den här pojken kommer att bli en söndeman. Zacharias familj var fin och rik och många i hans släkt hade fina yrken. Den lilla pojken döptes till samma namn som sin pappa men kallade sig själv för Zacharias istället för Zacharias. Zacharias hade en lilla syster Sofia som var 2 år yngre än han, men de hade 2 bröder som dog när de var små. Men ändå hade Zacharias en lycklig barndom. Zacharias lärde sig tidigt att läsa. När han inte var i skolan så läste han böcker. Fast han måste nu också gå i dansskolan och lära sig spela piano. Och tala finska. Zacharin vanhemmat olivat sitä mieltä, että suomen kieli on tärkeä osata. Siksi he halusivat, että Zacharilla oli suomenkielisiä kavereita. När Zacharias var bara 11 år så flyttade han till Juleåborg för att gå i en fin skola där. Där många fina män hade gått, till exempel Johan Ludvig Runeberg. När Zacharias pappa dog så flyttade han till Johan Ludvig Runeberg i Helsingfors. Han fick också undervisning av honom. Den här skolpsalmen är förresten skriven av Topelius. Sanningen sande, som av höjden talar, som oss utlyser och som oss utsvarar, kom att oss leda, bo i dessa salar, helga vår kunskap. Zacharias studerade som läkare som sin pappa, men han somnade alltid på matematiklektionerna. Istället tyckte han om att skriva, sjunga och diskutera. Topelius första dikt var den stolta rosen. Här kommer första versen. Där ute vid mitt fönster står en liten roshäck och skönast blommor det vart år en buske grön och täck. Topelius gifte sig med Emily som också gjorde bilder till Topelius första bok, Sagor. De fick 7 barn men 4 av barnen dog när de var små. Topelius tyckte om barn och han ville göra böcker eller sagor som de tyckte om. Till exempel Björken och stjärnan, Hallonmasken och Adalminas pärla. Topelius skrev också historiska berättelsen. En av de kändaste är den fältstjärnsberättelsen. Zacharias har också skrivit några av våra vackraste julsånger. Till exempel Ge mig ej glans, ej guld, ej prakt och Sylvias julvisa. Ge mig ej glans, ej guld, ej prakt i signad juletid. Det har gått 200 år sedan Topelius föddes och visst hade Kynnes trädgårdsmästare lett. Han blev en känd man. Han blev en av Finlands största författare genom tiderna.